Vad gör det svenska skidskyttelandslaget på sommaren? Följ med bakom kulisserna under förberedelserna för nästa säsong. Klockan är 7:15 och klockan är nyss ringt. Idag ska jag göra test på rullbandet på Vintersportcentrum i Östersund. Det gör vi 2 gånger om året, en gång på våren och en gång på hösten. Och det är väl en ganska bra värdemätare för att se vart någonstans i träningen jag står och hur jag utvecklas. Och då kanske främst sett över flera års tid. Jag vet inte hur många fingrar tror du kommer sticka mig i? 2 eller taxant och vad? Ja, visst är det. Du var grym på att klippa. Ja, det är det här med verktyget. Kolla här, vilken jävla skillnad. Så. Sub-accessor börjar ju med att vi först fyller med lite frågor på hur träningen har varit senaste året och sådär. Och så tar man också ett vilolaktat. Det är ett stick i fingret för att se egentligen hur sliten man är innan man börjar testet. Bara för att det ska bli enklare att jämföra test mellan varandra. Grönt. 3, 2, 1, jag gjorde ett bra sub-max-test. Jag är väl generellt så där att man ser ganska stor skillnad på mig mellan höst och vår. Försöker jämföra vårtesterna med varandra och då var ju det här vårtestet var ju det bästa vårtestet jag gjort, även om jag har gjort bättre tester på hösten. Så att, det visar väl ändå att jag har fått en bra start på det här träningsåret. Då ska vi se. Hej, då tror jag att jag filmar. Just den här lilla vloggen tänkte jag att jag kommer att tillägna en liten speciell person i mitt liv. Familjens lilla ögonsten, våran hund, Puck. Och där har vi den lilla juvelen! Åh, Puckisen! Hej! Hallå! Godisen! Ja, ni är så fin! Titta, titta så mycket personlighet det sitter här! Han är så god! Det är inte människa som rastar hund. Det är hund som rastar människa. Hundar generellt och Puck i synnerhet är ju typ en outtömlig glädjekälla. Åh! Ja, då är det tur att vi har med oss. Vänta, nu får vi... Ja, det där är ju ett beteende jag inte förstår på. Nu var det ju jätteenkelt att hitta den där. Ja, det blir så jäkla bra content när jag gör det. Visst är Puck. Åh, du är så söt! Och du har hittat en liten kudde här och så lägger du dig så mysar. Idag så ska vi göra bönburgare till middag. Här har vi köket och min sambo Gustav. Hallå! Hallå, hallå! Svarta bönor. Nej, men jag tror att vi är ganska lekfulla och ganska romantiska mot varann. Det är mycket liksom så här småstick, lite småretsamt, men kärvänligt. Här mixar jag smeten till burgarna. Medan den här smeten står och sväller lite grann så ska jag göra en guacamole. Egen odlad chili. Ibland känns det som att vi inte ens behöver säga så mycket, utan man vet ändå. Vi går mycket på kanske blickar och men vi känner varandra så pass bra att det är inte alltid man behöver säga rakt ut vad som behöver göras.
Dukningen är klar. Kolla hur bra det här blir. Dressing. Här har vi guacamole. Här har vi picklad morot. Och lite tillbehör. Förutom den tiden som jag och Gustav får när vi tränar tillsammans så är just matlagningen en stund på dagen där vi faktiskt har kvalitetstid tillsammans. Så matlagningen är ju såklart jätteviktig ur träningssynpunkt. Men det är också en liten hobby för oss och där vi får tid att umgås lite extra. Säger du Britt-Marie? Mums. Här kommer det kanon. God morgon. Klockan är strax innan 7. Har rätt mycket grus i ögonen, men jag är på väg att stänga ner vintersäsongen för året. Dra till fjällen och topptura lite. Topptur är väl lite annan typ av skidåkning än vad vi håller på med i vanliga fall. Man tar på stighudar på slalomskidor och så går man långt. Och länge, många höjdmeter, så det blir ju träning på ett sätt. Men det är inte det som är syftet när man är ute och njuter av de här vårdagarna. Det verkar bli fin väder. Med oss har vi Christoffer Rossi, stjärnvallare i svenska skidskyttelandslaget. Ja. Det här blir väl OK? Det här blir en helt magisk dag. Planen kan väl vara kring 2000 höjd? Ja. Ja, jävlar, så fint att vara ute här då. Det var fint, ja. Ja. Jag börjar bli hungrig. Ris och kebab. Jajamän, ris och kebab. Det är turmat. Ja, perfekt. Bra. Vad har vi här då? Korvbröd. Sen har vi ketchup, lite bullens korv. Det är fint. Mm. Alla dagar är väl inte glamorösa, men det här är fan... Ja. Att man har möjlighet. Ja. Det här nu är ju rätt schysst. Ja, det. Sådana här dagar, det ger ju rätt mycket i form av att det är mycket slit och lite åkning, men det är som det är någonting att vara ute i fjällen helt orört och just där, det är inget som står på tidsschemat eller på i träningsplanen. Dels man gör bara precis vad man känner för. Kör vi då. Vi äter, tränar och sover. 11:05! Alltså hästarna är jävligt hybriga. Så jävla dryga. Men det, nej! Nej! Skämtar du eller? Om jag fick en riktig baddare. Ja, men jag fick först. Det kan inte Anders på den här höjden.